Så, oj, typ på mig fel hörlurar. Så, satte de rätt öra förresten? Japp, det gjorde jag. Boink, I am back in the build. Så, ingen som har funderat på vad vi ska, vilket, vad vi ska göra här. Tack. Och så han du kanske skaffa dricka också. Nej, jag är van och liksom, när jag spelar in så spelar jag alltid in många avsnitt åt gången och då tar jag en liten, liten bensträcka en gång i timmen bara för att liksom att man blir så här till sist. Blir man. Vad ska vi göra? Han måste tänka på jobbet. Hon måste få göra sina grejer. Och barnet är väldigt viktigt. Jag hörde kranen, ja. Det var med vilje. Det var bara för att ni skulle höra att jag var på väg tillbaka. Men hon är ju relativt lycklig ändå. Såg vi dagen innan hon stod där och målade. Åh, jag har det så bra, vad jag är glad, tralala. Jag tror vi måste tänka på Dan på jobbet. Faktiskt. Jag tror att det är dags att tänka på jobbet här. Så att, vänta. Add little register. Vad hade vi det här uppe? Tänk på ungen. Ja, men vi gjorde det förra dagen. Så att jag tror att vi får tänka på honom nu. Vad har vi den? Select the magazines. Ja. Om vi har upptäckt dem där. Så kan vi kompromissa i nästa avsnitt. Ja, nej, jag tror för att vi tänkte på ungen första dagen. Och mamma verkade ganska lycklig när hon stod och målade. Så jag tror att vi måste tänka på en inkomst. För att det kan gå till helskotta annars. Tänk på buke. Buke, jag vet inte. Åh, nu är det natt. Nu är det natt ju. Nu kan vi ju komma på lite andra saker här. Är det nu man kan göra någon kompromiss genom att viska till honom? Men vad är detta? Vad är... Ja, men nu får vi reda på vad vi är. Det är kul att de har slängt in det också. Nu får vi reda på natten här. Kan vi få reda på vad vi är för någon? Jag är väldigt säker på att det är något konstigt med ljusen. Det måste vara ett av de där fönstren. Nu ska vi se här. Livia såg som sort of... Jag såg någon, va? Någonting blinka till i mitt öga. Buken. jag kan tänka mig... Vänta. Det kan inte vara som att ljuset har reflekterats mot havet. Jag tittade men det var inget speciellt, ingen hetta ovanför asfalten på en varm väg eller något sådant. Och det försvann nästan direkt. Men det var någon koncentration av ljus som gjorde det. Men jag ska fortsätta arbeta. Jag har börjat katalogisera vad det kan vara. Oj. Alltså det här spökjägaren, eller vad det är, han som ska komma på vad det är för fel på huset. Det är nästan mer intressant än huvudstoryn faktiskt. Det måste finnas mer som han har skrivit. Vart går den dörren, undrar jag? Vart går den dörren? Är det någon källare eller kan man gå ut där också? Nej, det är en liten sådan. Men det är ingenting på marken, de har byggt ett tak bara. Ett så här stort hus. Tjena Lord Tavington. Det är bara guld här. Jag sitter och ska utforska ödet för en familj samtidigt som vi utforskar vad tusan vi är för någonting. Vi verkar vara någon slags spöke, tror jag. Där är Tommy. Hide and seek. Ja, han det vet vi att han behöver någon kompis och det är liksom inte lönt att stå och lyssna på vad han vill längre. Nu ska vi se, vi får gå ditåt kontoret där. Rip. Här har vi... Oj, Jesus, vad den lyser.
Ja, det är han spökjägaren också. Eller nej, spökjägare är han väl inte. Han är väl någon som ska... kom in lite senare om du fortsätter. Jag kommer att köra ett tag. Helst vill jag klara spelet, men vi får se hur länge jag orkar. Han är väl inte spökjägare. Han är väl någon som ska bara komma på vad det är för fel på huset, eller man ska säga. I failed to log my activities. Det var inget speciellt som hände. Inga trick med ljuset eller något sådant. Och jag är säker... Vänta, nu börjar jag bli säker på att det var en reflektion från havet eller något sådant. Och jag har kunnat fokusera på och undersöka huset på ett annat sätt bättre. Mm. Jag har också kommit på hur jag ska fortsätta. Jag kom på det i morse när jag stod på eller i konservatoriet, det här, det där mamman målar. Skaffa ungen en docka eller nalle. Säg inte nalle. Min yngsta grabb, han samlar på gosedjur. Han har 2 såna svarta säckar fulla, såna stora sopsäckar minst. Det är nog mer, för det är några stora som knappt får plats i dem bara. Då ska vi se här. Jag har inte börjat mitt arbete än. Vänta, jag beundrar skogen. Jag har inte börjat mitt arbete än. Och jag tänkte inte på något speciellt när jag fick en idé i mitt huvud. Jag blev förvånad hur klar idén bara dök upp i mitt huvud. Men så kan det väl bli ibland. Och vad är idén? Att jag ska köpa huset själv? Jaha, okej. Harold Baxter. Ja, det ska bli intressant att få reda på mer om honom. Jag tror inte det är mer. Jag tror det är 2 böcker bara. För det var där förra natten. Vad drömmer mamman om här? Terrifying. Vad är det för fula sängkläder hon har på sig? Vi snackar 60-tal. När du säger nalle kan jag inte sluta tänka på den oerhört deprimerande gigantiska nallen från Supernatural. Du har fått Supernatural på huvudet nu. Jag har sett dig twittra om det väldigt ofta. Mitt huvud ramlar. Jag hade någonting under strumpan. Sten eller någonting från hallen. Vänta, process. Ja, det är han. Men jag har inte fattat det här, vadå? Hur kompromissar vi? Vänta, det stod process innan. Var stod det? Varför står det process? Här. Ja, det är lampan bakom. Okej. Men alltså, hur kan vi välja vad vi ska viska till honom om? Det fattar jag inte, för det står ju... Jaha, det är nu. Vänta. Men vänta, you may also find. Så kan vi välja ungens drake nu? Eller hur har de tänkt? Hur kan man... Jaha, det är så vi kompromissar. Okej. Nej, men vänta. Men då är det ingen kompromiss. Alltså, hur har de tänkt? Är det en kompromiss? Det är ju inte... Compromise. Jag ska googla på ordet på engelska. För att se om det är någon annan betydelse än vad vi har i svenska. Så till exempel då... compromise. Meaning. För att då är det ju hans... Jag tror det är så att... Då ändrar vi till hans lösning istället för den som vi valde först. An agreement in an argument. Mm. Ja, det är det jag menar. Det kan vara så också, ja. Så att det är... länge sedan man tittar på din YouTube. För mycket jobb och plugg. Det är hårt. Har du missat en massa roliga saker? Tävlingar har jag haft en hel del på sistone. Men nej. Alltså jag tror att om vi väljer den så väljer vi någonting annat istället. Och det ska vi inte göra, utan vi ska köra på det som vi bestämde oss först. Chef. För då är det liksom ingen kompromiss mitt emellan, utan då är det en annan lösning enbart. Dan decided, ja det vet vi att det skickar in den här till tidningen.
Men nu måste han skriva boken. Det tänkte jag inte på. Nu måste han skriva den där förbannade boken. Först var det Doctor Who, sen Sherlock, nu är det Supernatural. Du kan inte gå utan en tv-serie. Doctor Who är legend. Yep. Linda has resigned herself to say they couldn't afford the co-op. Men vänta, vänta, hon blir ändå glad när han pratar om... Vänta. Nej, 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 nej. Tommy visste inte så mycket om den här campen. Och de där var andra barn att leka med. Han förstod inte varför han inte kunde gå. Och så blev det en påminnelse om att han är ensam istället. Fan! Alltså, ja. Nu kör vi ungen. Nu kör vi ungen. The bottle. Okej. Okay. Där stod en whiskyflaska i köket innan. Linda och Tommy were getting worried någonting. Hur är det med Jocke? Det är, jag antar att det är bra med honom. Han bor inte kvar i Perstorp, så att man träffas inte så ofta längre. Vad har vi här nu? Hallå? Assembly time. Okej, 3 timmar för att bygga den. Så behöver man lite verktyg. Ja, då vet vi att det är det vi kommer att göra nu. Townlist, gå till biblioteket, få en slut på böcker, barn, leta efter barnvakt, kolla om det är någon ny film och prata med Dr. Walkers. Okej. Har vi någonting i köket? Vi har nog aldrig haft någon ledtråd i köket. Nu har vi. Trashbags, okej, okay, det är en foppilista. Öl. Öl och popcorn. Vad står det här? Ogburn. Vad är en Ogburn? Ogburn. Ja, nu är det tänkt på ungen, ja. Jag tror att vi får satsa på det. Nu är det den bilden igen. Ja, men titta, nu står det en spritflaska. Det gjorde den nog inte innan, va? Men nu ser det ut som att han skriver. Där har vi en camping. Fiskespöet är ju flyttat, så att jag tror det är någon som har... haft trevligt i alla fall. Det är alltid lugnt i lilla Perstorp. Sad in the morning, so loud last night. Va? Vad har hänt? Hi, honey. Hi, mom. Vad har I'm hänt? Faster. Vad har hänt? För tusan. Vad har hänt? Någonting har hänt. Se så jag inte missar någonting där nere. Hallå, jag hör ljudet men jag kan inte hitta er. Där har vi någonting. Vad har hänt? Vad pågår här? But he promised. Han lovade. If he doesn't do it, I'll help you, honey. Åh, oh, det är lådbilen, va? Eller den. Jag hör ett ljud till. Men jag kan inte riktigt lokalisera det. Det låter som det kommer nerifrån. Där! Det kan man också gömma sig. Ledsen igen. Ja, ja, vi vet, jag vet, jag vet, jag vet. Och så kan vi göra så här nu. Är pappa för ledsen för att hjälpa mig med bilen? Ja, vi får in i hennes huvud också. Den pratade knappt över middagen. This has to stop. Alltså jag hoppas verkligen jag kan hjälpa dem, för att annars blir man ju fan ledsen. Oj, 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 oj. Är det whiskyflaskan? I'm fine. I'm fine. I'm fine. Why don't you stop it too? Jaha, varför drack du mer än 2 drinkar? Var har vi ungen? Jag tycker jag hör någonting härifrån. Det måste vara här uppe. Där. Det är inte ungen, det är mamman. Stared at a blank canvas again today. Got a few strokes in, but I don't like any of them and I'll probably paint over them tomorrow. It's so frustrating going into that room every day and trying to keep working. It's easy to get out of the house for errands or go for a hike, but none of that helps the work as much as being around other artists. I'm not gonna give up. Maybe I can use this feeling in my new piece. Definitely. I'll try that out tomorrow. Men alltså vadå, kan hon inte...
Liknar 70-talet med hårfrisyren och kläderna. Och tvn, telefonen, och så var det någonting till att reagera på nedervåningen. Jag kan visa det snart. Men alltså, vadå? Bara för att hon inte fick åka det. Hon var ju hur? Åh, vad jag är duktig, jag är så roligt. Åh, jag har mycket idéer för att måla. Och sen helt plötsligt får hon, bara för att hon inte åkte in till den här co-op-grejen. Och så är hon helt deppig nu. Det stämmer inte. Jag ska se här. Nej, är det mer om henne? Det är mer om henne, va? Jo, här nere. Du ser tvn. Och sen... Oh. Aj! Hej, mom. Och sen där har vi telefonen där, ja. jag har valt att de inte ska kunna se mig. It's just not healthy. Men man kan... Man kan välja att de ska... Okej, hon känner sig instängd. Tolkar vi det som direkt. Har vi läst den? I know I wrote yesterday, but I just... I need your advice. Den har vi inte läst, nej. I think Dan's drinking too much. And before you start to worry, let me say he's not an alcoholic. It's just because of the pressure he's under trying to finish the book. But you know Dan's never exactly been a health nut. He isn't gaining weight yet, though even that's just because alcohol kills his appetite. So he's hardly eating at night, which is another problem altogether. I don't think he sees what he's doing to himself, and I don't know how to break through to him about this. Sometimes I just want to say it's not like I have to get drunk to paint, but I know that's not the most mature way to handle it. Sorry for dumping all this on you. I just wanted to get it off my chest. Do you have any advice about how to talk to him? Yours, Linda. Alltså bara, hur kunde han gå från typ börja supa och hon slutar måla på bara det där? Ja, nej, verkligen ingen iPhone precis, som du säger. Nu är hon klar. Jogging shoes, okej, hon vill att pappan ska ut och jogga. En annan distraktion, det är faktiskt att hjälpa ungen med bilen, är det ju. Där har han ställt den bara för att han... här har vi ny. Pappan gömmer sig under kudden. Alltså, vad är det här? Den här familjen har problem. Där har vi någonting på golvet. Där hade vi joggingskorna. Select the jogging. Nej, jag vill kolla på allt först. Right drunk, edit sober. Apparently Hemingway said that. Or maybe someone else did. It doesn't matter, because it's true. To write, you have to be fearless. You have to make choices and plow forward. Surprise the reader. Surprise yourself. Make something that matters, not something safe. What does drinking do? It suppresses inhibitions. Yeah, there are typos, but that's what copy editors are for, and it's not like I'm drinking all day. I'm fixing most of the stuff myself each morning. Ursäkta. Early afternoon, I guess. I'm not stumbling around drunk all day and pissing myself. I'm trying to create something they'll remember me by. No one can imagine how stressful that is unless they've tried it. The pressure's so bad, I just want to give up sometimes. On those nights, a drink is the only way to turn my mind off and get some sleep. When the book is done, I'll dial it back. Ja, sure. Påminner om Secret Window med Johnny Depp. Det är lite den känslan, och vi är ju mitt ute i skogen också. If he uses that Hemingway quote one more time... Pretty much every night, he's either super focused on his novel or too drunk for us to spend a regular night together. That used to be our time. We would put Tommy down for the night, have a glass of wine, two at the most, and talk about our days or maybe listen ska to the record. Now, I'm lucky to get one night a week where he's sober and not writing. Most nights he has a bourbon. No, wait. Make that four. And I read in bed until I fall asleep. He tries not to wake me up when he comes in, but you're never as quiet and graceful as you think you are when you're drunk and in a dark room, no less. Of course I want his book to be great. But I also want my husband back. Hemingway, jag har varit i en av hans hus nere i Florida Keys. Kan jag säga. Det fanns väldigt mycket katter. Det fanns en skorpion i swimmingpoolen. Kan jag berätta. Helt apropå. Jag tror inte den brukar vara där. Den brukar nog inte bo där. Hur går det för hans... Japp, där har vi Ogburn Whiskey. Ogburn! Jag tänkte googla på vad det var. Det stod på handelslappen. Alan, hey man,
This is going to sound odd, but I could use some advice. Mm-hmm. I'm in hot water here because... Hot whiskey. Well, I've been drinking more lately. There's mm-hmm. just no good way to write that. Night. I mean, I used to drink and write all the time in school. You remember that, right? I guess I got away from it when we got married, and definitely after Tommy came along. But he's in bed by 8:30 every night now. And let me be clear. I'm not blacking out or driving drunk. You know I'd never do something like that. I just have a few drinks while I'm working, safe and sound in the house. A writer who drinks isn't exactly unheard of. Wow, could I sound more defensive? But here's the hell of it. It's working. It's brought back that college hunger, that energy. And in the last week or two, the book's just singing. I don't even know what I'm asking here. Maybe I just wanted to start the conversation. If you get a chance, give me a call. Dan. Dilemman. Okej. Hon, mamman, är orolig för att pappan har börjat dricka. Ungen, han behöver fortfarande socialt sällskap. Socialt sällskap? Han behöver vara social. Men tydligen så kan han skriva nu, helt plötsligt. Nu fungerar karriären. Så att, ja. Gisses vad dilemman vi har. Hur går det med den här? America's top small. Det står samma som innan. Hej. Make sure get it. Ja, nej, men vi får väl snoka i din hjärna. Oh, här hör jag. Oh, Jesus. Okej. Okay. Mhm. Han var lite mer onykter än vad vi trodde, helt klart. Vad har vi? Vi hör ingenting hit. Så att, ja. Undrar om det verkligen fungerar så bra. Hans idéer och tankar. Ska vi se här. Vad har mer hänt? Ja, men då vet vi att han dricker för mycket. Det rent logiska är ju att han inte ska dricka. Men jag vet inte, det hjälper ju honom samtidigt. Men så har vi det här. Vad var hashtaggen? Tänk på ungen, ja. The ad ran today. Picked up the latest issue in town. Mm-hmm. I don't know if it'll amount to anything sales-wise, but that's not the point. I'd forgotten how scary it was to put your work out there and promise something to people. And that brought it all into focus. It's so different thinking about the book as something I eventually have to sell people, not just something I'm working on for myself. But now it's out there. It's terrifying and irreversible. People know about the book, and to them it's exactly what they want it to be. Some finished, beautiful thing. If only they could see it right now. A bunch of jigsaw pieces on the floor. And I've got to put them all together. Jag ångrar faktiskt att vi placerade den där. Jag hade hellre hjälpt mamman eller något sådant istället. Men vem vet vad pappan hade varit då? Hade du inte kunnat få ungen att sticka iväg? Ja, men det är det som är det tramsiga här faktiskt. Att under en hel dag så kan man bara välja en sak. Så jag fattar inte, varför kan inte mamman åka iväg och sticka in om den här co-op-studion? Och sen ut och flyga med ungen medan han är hemma och skriver och skickar in den här annonsen som det var i förra avsnittet här. Det var alla, va? Jag tvivlar på att han skriver och blir särskilt. Säg inte det. Jag menar, har du läst Hemingway? Jag tror inte han skrev en enda bok nykter. Så att säg inte det, du. Okej, okay, han vill ha sprit. Vem har vi kvar? Ungen. Okej, okay, det är dags att ta ett beslut igen. Pappan har märkt att han skriver bättre när han dricker. Det gjorde jag också. För 20 år sedan. Mamman vill att han ska ut och jogga lite. Lite i skogen. Nej, inget snuskande. Alltså, det var jogga, var det inte det som ljudet lät som. Och jag låter inte så, jag lovar. Cut. Det är sånt man klipper bort om man gör YouTube. Och sen ungen vill att han ska bygga bilen. Men jag tänkte, om han bygger bilen med ungen så får vi bort honom ifrån den där. Och då borde mamman också vara nöjd. Så att hashtag tänk på ungen.
Hashtag tänk på ungen. Var är de? Oh, de står där nere och väntar för att de vet att jag ska välja hashtag tänk på ungen. Var tog hon vägen? Där. Ungen, titta, titta, titta. Nu ska du få bli glad. Vänta, how are you if you discover... Ja. You'll be able to compromise with one of them in the next chapter. Men alltså, jag blir lite osäker på vad tusan det betyder. För att jag kan inte kompromissa, utan det är typ ändra. Första gången här, du verkar så skön i din röst. Wow, med dialekten på köpet. Jag har väl knappt någon dialekt. Hur kan jag ha missat dig? För att jag inte streamar jätteofta. Jag ska börja streama typ varje söndag eller så. Jag gör YouTube mest. Där är länk här under klippet. Jag vill bara söka på Swedak annars på YouTube. Ja, som annars grejer. Välkommen hit. It. Är det någon förkortning för någonting? IT. It. TCX. Det är alltid kul att fundera, alltså försöka komma på var folk får sina namn ifrån. Som Lord Tavington. Tavington, är det en referens till någonting? Jag tycker att jag har hört det innan någonstans. Så det är alltid kul att liksom sådant. Välkommen till Dark Army, ja. Välkommen till Ankarmen. Dark Army! Men jag tror faktiskt... Nej, men det, vi måste göra detta. För då får vi bort pappan från spriten. Mamman borde bli nöjd att vi aktiverar pappan på något sätt. Det hade varit kul om jag öppnar nu, eller nu när vi sa ta bort pappan från spriten. Men nej, det är en mojito power energidricka. Åh, det är natt ju. Det är de första bokstaven för varje ord när jag sitter... Jaha, okej. Det var ett citat jag gillade, men jag glömt vad det var. Då kan vi ha en liten citattävling. Se om det är någon som kommer på det. Då ska vi se här nu. Vad stod det här? Där är ju de. Men det är inte kompromissa, det är ändra. Jag retar mig på att vi har dem där. Men nu är det natt, så då kan vi hitta böcker från den här... snubben som levde här på 50-talet. Där. Final entry before depart. Banken vill stoppa honom från att köpa huset. För att det är en konflikt av intressen. Men eftersom det har bytt ägare så ofta så tror jag nog att det ska gå bra ändå. I believe I can... Okej, han vill ha sätta upp en liten fond. Eller skapa ett skalbolag. Okej. Ja, han filar sig till huset med andra ord. I feel so... I believe it will prove to a shrewd investment. Jag tror att det kan vara bra investering. Tror jag. Shrewd. Lite osäker på det ordet faktiskt, om jag ska vara ärlig. Och ärlig är jag alltid... Jag är så ärlig så ni anar inte hur ärlig jag är. Och det säger jag med min egen röst. Inte. I have found my mind drifting strange ways. Okej, hans tanke flyter iväg. Men det är så vackert huset. Ja. Det där gav oss egentligen ingenting. Mer än att han är väldigt nöjd med att ha köpt huset. Han var så misstänksam ut innan. Vad har vi bok nummer två? Vi måste hitta mer. Genar. Här har vi pojken. If I ask again. Vad drömmer du om nu? En helt random fråga. Singel eller dubbelvägg? I min lägenhet. Nu missar jag vad ungen sa. His hair was all funny. Jag har ingen aning vad han drömmer. man vill ju ha så tjock vägg som möjligt. Men jag tror inte det var det du pratade om. Vad har vi här? Hans... Va? Nej. Vi ska inte byta fokus här. Men det måste ju vara en sån här spökjägarbok till. Han måste ha varit en till. Någonstans som vi har missat. Vi hade alltid två stycken. Eller vi har haft det alla de andra nätterna. Vi hade en där ju. Vi hade en där. Vi har
ingen här inne. Jag kollade inte tillräckligt noga dock, men... det ligger ingen här inne. Toaletten kollade jag. Vi har kontoret här. Har vi ingen inne? Jag börjar bli rätt van vid det här. Hoppa mellan lampor nu. Nähä. Det verkar som att vi inte fick reda på mer den här gången. Det var ju lite tråkigt. För att jag vill reda på vem är jag? Vem är detta spöke till Swedak som går in och viskar i folks öron? Ja, men det ligger här inne. Okej. Okay. Oh, 61. När var det innan? Var det 50 eller 40? Det började på 50 tror jag. Jag är tjej, det är min ursäkt. En tjej glömmer aldrig förutom jag. Well och jag. Jag tar det som dubbelvägg. Är man YouTuber vill man ha tjock vägg för att inte störa grannarna. Ibland så, jag är sån, jag har ju ungar. Så att jag vill ju spela in direkt. Jag har skickat dem till skolan. Och har man grannar som sover så kan man inte sitta här och gilla då. Okej, we're here. So why do... Vänta. Claire Bradford, det är någon annan. Det är någon annan nu. Hette han också Bradford, den här andra? Jag vet inte. Vi är här, så varför blir jag inte mer uppspelt? Det här skulle varit roligt. Roger, jag och mamma och... vänta, pappa tror att vi... Va? Höll jag på att svära. Just Roger and me in the big house by the ocean for a whole week. Okej, de ska vara en vecka här. Men hon är nervös för att vara här ensam med Roger. Han är min fästman, men jag vill leva hela livet med honom. Så varför är jag orolig? Alla har sån här second thought innan de gifter sig. Okej, okay, då kom... Ja, det här är skumt. Det här är skumt. Ja, i alla fall, vi får se vad för skit vårt val gör den här gången. Det är inte roligt, Okej, okay, then had a moment of clarity when he saw Tommy's pedal car laying half a cent on the floor and realized it had been a week. Jaha, alltså vi är inte inne varje dag. Och han skämdes för att han inte har gjort sin pojke glad. Så att han gjorde klart den. Och pojken blev jättebra och glad och han vroomade runt i flera timmar. Ja, yeah, flera timmar ska det vara. Den put over, ställde bort spriten och lovade att hålla sig nykter. Men då kunde han inte fokusera. Han bara stirrade på ett blankt papper. Okej. Okay. Han smög ner för att smygsupa. Duktig. Okej, okay, hon då. Hon förstod inte varför han inte tar hand om sin hälsa. Några nätter senare när han föll, när han försökte ta av sig mörkret så ramlade han, Linda fick nog! Och slängde skorna efter honom. Och så fick han blåmärke. Jesus. Ja, ja. Men varför händer det så? Varför är det så mycket konsekvenser? Och det var deras första månad. Okej, så att vi är typ här en gång i veckan eller så. Och så var det första månaden. Var det så det... Va? Är det något slut nu eller vad pågår? Jag vet inte. Den sent var det här Paul. Det gick inte bra. Oj. Okej. Okay. Boken blev det skit med. Kort och gott. Det blev skit med boken. Mer deras förhållande. Några nätter senare skaffade de en barnvakt. För att de skulle ut på dejt. Men, oj, nu pratar de knappt med varandra. Till och med, vad heter det? Servitrisen retade dem. Nej! Alltså, borde inte hon vara glad när han spenderar tid med barnet? Och bara, mina underbara. Och han lovar Tommy att gå in i skogen. Native Indians, bla bla bla. Stay down till Sanda. Okej, de har varit och lekt tillsammans. Ja, men det är bra. Men det borde ju påverka mamman också att de gör såna bra saker. 2 månader kvar. Och deras story började precis. Uh,
Och går fortfarande inte med på att han knappt har någon dialekt. Full House, det var en tv-serie på 80-talet. A friend of Dan's was coming to visit, han ju läsa. Men jag har ju liksom inte så mycket dialekt som, alltså, om jag säger att jag är från Skåne så är det ju inte jätteöjlig skånska eller så typ. Jag tycker det är rätt skönt med lugn chatt också. Jag märkte det själv när jag tittar på Twitch och sådant. Är det mycket folk i chatten? Jag hör pappan sitta och skriva. Brukar jag inte trivas. Alltså jag föredrar själv när det är lugnt i chatten. Där missar jag en. Hej, vad tänker du på? Dinner was humiliating. Davis is my... Ja, men han verkar på gott humör i alla fall. Men vi ska se, vad är detta? Guy, probably not expecting to hear from me. Were you? You know I'm all surprised. we're gonna head up the coast next week. Okej, det är de som kommer på besök. Kelly har en kompis, bla bla bla, Vancouver. Snacka böcker. Vill se vad du har skrivit. Är det någon titel än? Okej, ja. Nej, men det verkar väl okej. Hey, honey. Oh, Jesus, vad du skräms. Dalarna. Hejsan, jag kommer från Dalarna. Kan jag få sätta mig ner? Det är från mitt liv som Kurt Olsson bok, eller filmen. Jaha, okej. Okay. Ja, kompis. Nu pojken verkar på gott humör i alla fall. Bra. Hashtag tänk på barnen. Vad det var. Jag har glömt bort. Oj. I'm sorry it's been so long since the last letter, but we'll... Vilken ful skrivstil. Everything has been a help for you and Dan. Hon hoppas att ni har det bättre. Din pappa och jag ska åka. Var det inte de som skulle skiljas eller det var något annat? Har Perstorp den dialekten som klippan att man uttalar blå med ett O på slut? Blå. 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 Nej, jag sa blå. Blå. Blå, blå, blåa skor. Nej, jag pratar inte så mycket skånska som de flesta här gör. Tänk på ungen, vadå? det här gav oss inte så jättemycket heller, mer än att någons föräldrar är på besök. Mammans föräldrar är på besök snart här. Vi ska snart undersöka deras tankar här. Vi måste bara hitta lite mer ledtrådar till hur alla mår och vad de vill. Check sofa. Varför då? Call Chamber of Commerce. Va? Double check. Jaha, okej. Okay. Oh, jag trodde hon skulle lämna honom, men det måste vara till dem som ska på besök. Helt klart, det måste vara det. Hennes tavlor är inte så deprimerade längre. Nu står ryggsäcken här inne. Det är lite kul att se hur vissa saker byter plats och så. Det är inte hennes tavlor, nej. Vi hör att du knappar iväg. Vi ska bara kolla här. Hashtag tänk på ungen, det är det viktigaste. Den här är ny. Alltså, har han en kompis nu? För han verkar jättelycklig, ungen. Men nej, för sig, vi har ju liksom valt tänk på ungen. Han har hashtag tänk på ungen nästan varje gång. Fortfarande inget i badrummet. Jag fattar inte varför jag går in dit varje gång. Men, hallå, ner. Nu går de upp. Okej, okay, här har vi ett brev. Inget nytt i chatten. Nej, då skiter vi i det. I talked to Davis parents and they're okay with it. Jaha! Kul, skitkul. They said to take care of Tommy's and we... timingen är det bäst. Det ska komma hans kompis, ungens kompis är på besök, eller ska komma. Det är ju skitbra. Hej, det gör inget om jag står här och smygläser bredvid dig, va? Mom called today with a change of plans. Mm-hmm. They made better time on the first leg of the trip than they expected, and they're coming to visit. Bad news, they want to come this weekend. Mm-hmm, did Dan tell Tynan they could stay here for sure, or is that still up in the air? I'll ask after dinner. She sounded cheerful enough on the phone, though I can't help wondering if they took this trip because they hit another rough patch. I hope not.
I hope they just want to see Tommy and have a classic Mears family feast. Though, maybe seeing how they've ended up will be good perspective for Dan and me. Speaking of which, Dad better not get nosy. I've told him a million times that my marriage is not his business. Maybe I'll try the thing Christine told me. When someone asks you something private, just say, "Why do you ask?" Put it back on them and see if they've actually got a reason to get into your business. Yeah, I've got to remember to try that. We'll mm-hmm. see how he answers that one. Jag skulle gjort det, men då måste jag ha ett tab ur spelet för att jag streamar från samma dator som jag sitter vid just nu. Så, vi ska in och kolla till pappan också innan vi börjar undersöka deras minnen. För att, nej, ta det lugnt. Been a while. Ja, men det verkar gå bra för honom. I took time up on the book jam. He hasn't seen a word of my new book and fresh eyes are priceless. He bailed me out on Tramer's way. I hope he understands how much of that book worked because of him. I still remember when we were walking to the pond and he had the idea about using newspaper clips and police reports. Of course, no matter how many times I tell interviewers it was his idea, they just keep giving me the credit. Maybe they just want the tidy auteur version. Oh well, can't change that. Mm-hmm. Let's just hope he has an idea for this one too. Freddy can't get here soon enough. Men det verkar som att han har allting under koll för att han kommer få hjälp med boken där. Så att jag tror inte vi behöver fokusera så mycket på honom sen. Har vi varit överallt? Det har vi, va? Vart tog du vägen? Jag måste... jag kommer inte ner! Så. Oh, där! Okej, det är deras äktenskap vi måste jobba på nu. Helt klart. Här. Tommy's asleep now and I just tried for the last time to talk Dan into taking better care of himself, but he didn't listen. He went on about how he was still young, about how he just didn't have the time for a hobby like jogging. As if caring about your health is a hobby. It's so frustrating, but you can't make people do something if they don't want to. I just hope he has a change of heart someday and realizes that he won't be young forever. You can't take good health for granted. Hur är ljudnivåerna förresten? Hör ni vad de säger bra eller ska jag höja? Får ni svara på. Men alltså... vi satt oss och lekte med ungen istället. Du kan inte bli förbannad för att vi lekte med ungen. Det är ju... Evil! Ja, nej, men det är väl ta hand om sin hälsa det också. För att han drack ju inte sprit när han gjorde det. Så att... jag ser... Åh, vilken utsikt! Det liknar typ Cornwall eller där i Englands trakten. Som jag så jäkla gärna hade velat ta ett halvårs semester. Det hade varit underbart. Ja, men vänta, det var soffan. Det stod något brev om. I thought Tommy was sleeping with us. I'm checking to see if this is a folder. Okej. Ser inte ut som det. Här pratar folk göteborgska. Förutom dalmål och riktig norrdalarna. Det förstår inte ens jag. Sådana som de äldre talar. Vänta, vi var klara där. Ja. Dalmålen som mamma pratar efter att hon har pratat med mormor. Typ. Det är rätt kul det ni pratar om där. Folk som när de är hemma på besök byter dialekt typ. Då ska vi se, det var henne. Alltså när de har varit hemma. Det är framförallt kul när man ser filmstjärnor och sådant. När de har varit med någon talkshow och sådant. För det är många som jobbar i typ som är från England och så jobbar de i USA. Och sen kommer de tillbaka till England. Jag kollar på Graham Norton show, kollar jag alltid på, för jag älskar det. Och sen när de är med där, då har de liksom varit hemma i England på besök, då får de sina riktiga brittiska dialekter. Man känner knappt igen att det är dem ibland, för de har helt andra dialekter. Läste vi den? Det gjorde vi, va? Ja. Då ska vi ta oss in i hans huvud nu. Så, vad pågår ditt huvud? He can sleep with us. He can sleep with us. What about Tommy? Ja, men det... Tommy tycker om mig. Är det så den går? Jag vet inte. Jag hör någonting här nere. Var? Där. Haven't had a drink on a weeknight in 2 weeks. Bra! Came up with the new slogan. Write sober. Rewrite sober. Rewrite sober. Hemingway, it's not. But it's good to smooth things over with Linda and Tommy a bit.
Gotta admit, I don't miss hangovers, but still, I do sometimes miss sitting down with a drink and a crazy idea. Vad kul, jag kom på att jag har vinklat kameran här. Så att när jag tittar åt där uppe har jag chatten. Så ser det ut som att jag vänder mig åt chatten som är där borta i stream. Vad bra! Jo, jag vet inte om jag frågar. Är ljudnivåerna bra? Hör ni när de pratar rösterna och sådant? Annars så får jag ändra på det. Nu ska vi se, vi är klara i hans minnen. Vi ska... Han vill... Vänta! Okej, han vill ut och fiska, men jag vet inte vem du vill fiska med. Hon ska tvätta en ful tröja så att hennes föräldrar kan se henne. Det verkar som att jag är lite snällare nu här. Tommy är det vi ska in i hans skalle och leta lite. Tommy, hej! Varför är målarrummet stängt? Särring, du får inte stänga målarrummet. Då kan jag inte kladda på väggarna. Var är Tommy? Tommy, där ligger du igen. Men var är bilen? Den är borta. Så, var vi inne? Hans huvud? Nej, det har vi inte. Vad har du för problem nu? Så här. Can Davy sleep over? Let me call his mom. Jo! Det verkar som att alla är på bra humör nu. Nu är här öppet. Okej! Jag hoppas att vi får den här bilden när spelet är slut. För då har jag lyckats. Hashtag tänk på ungen. Vadå? Hashtag tänk på ungen. Nej, jag hör inte mer så att vi är nu klara. Okej, det är dags att ta ett beslut. Det är dags... Så. Det är dags att ta ett beslut. Jag hatar det här. Jag ska ta en liten pausar igen. Det har gått en timme ungefär. Jag måste ta en bensträckare en gång i timmen för att annars så kommer jag att tröttna totalt. Kommer jag göra. Och jag har Manna här inne som... Du glömmer inte packa nu eller vad du skulle göra samtidigt. Jag har Manna här inne som kan moderera ifall det behövs. Men fundera på de här tre. För att så här tänker jag. Och det är viktigt för att mina tankar är väldigt värdefulla. Det är vad min mamma sa till mig alltid. vi har fisk... Det här verkar vara liksom en biljett till att... vad ska man säga? Fricheck. Jag verkar kunna välja vad jag vill utan att det blir problem för folk. Pojkarna pratar om några blå lakan. Varför vet jag inte. Mamman vill tvätta en tröja. Pappan snackar om fiskespöna. Jag tänker så att fiskespöna, då kan ju ungen troligtvis följa med. Mamman vill fjäska för hennes föräldrar med att byta kläder. Känns totalt oväsentligt. Det är väl bara att fixa det. Ja, men så är spelet säkerligen så här att börjar jag jobba på det så blir ju ungen lidande. Och så blir, vad heter det, hans skrivande lidande. Men de ska få besökare i alla fall också som ska hjälpa han med skrivandet. Och på, alltså den där, jag vet inte, ska vi, är det tänk på ungen, alltså välja vad ungen vill? Men jag vet inte, fiskespöna, kan det hjälpa ungen också? Jag vet inte, alltså jag tycker det, men det verkar som att, jag vet inte, ibland går det ihop och ibland, jag vet inte, det kommer att vara titeln på den här streamen, eller när jag lägger ut det på YouTube så kommer det att stå jag vet inte på varje avsnitt när jag klipper ut detta, klipper ihop detta. Fiskepölar, det heter inte fiskepölar, men fiskepölarna, svetten eller blålakan. Jag kommer om 5 minuter igen, jag lämnar det här uppe denna gången så att ni kan se på det och fundera lite. Den här var ju inte lika viktig som många av de andra, men jag vet inte, det kan ha varit någonting jag missat med hur det påverkar de andra. Kommer hon att må skit om jag inte tvättar hennes tröja? Kommer hon att få skit av sina föräldrar om hon inte tvättar sin tröja? Kommer ungen bli ledsen om jag inte tar hans lakan? Kan det påverka var föräldrarna ska sova? För att pojken vill nog att de ska sova här. Medans pappan eller mamman, någon av dem, jag kommer inte ihåg, vill att de skulle sova på hotell. Jag vet inte. Be back in 5. Jag lämnar det öppet här som sagt. Så fundera. Ert jobb nu att välja. Jag kör det ni säger. Okej? Okay. Back in 5!
Fortsättning. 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 Följ.